trees have snow, and mistletoe, and presents under the tree. Christmas Eve will find me where the love light gleams. I'll be home for Christmas if only musiklinjen på Kängelholm.
presenterar jag här med stolt. Jag heter Pernilla Törevik. Här nere vid mixerbordet sitter Jocke Holgersson. Och vi är två av de här fina människornas ledsagare genom dagarna. Och vi är otroligt stolta över årets klass. Och vi gjorde den här konserten i söndags kväll, så jag kan, den är kvalitetssäkrad. Jag kan säga att ni kommer få en fantastisk kväll. Happiness in the coming year. Happiness.
man ändå kunde se fattiga människor gå omkring på gatorna. På den tiden var det ingen skam att vara fattig, så trashankar och avsikomna stackare behövde inte hålla sig borta ur folks åsyn, utan strövade fritt omkring. När den här julen som sagan handlar om närmade sig blev det som vanligt ett bakande och konstoppande, ett fejande och putsande, ett stöpande och köpande, ett rumsterande och paketerande och ett vansinnigt uppsving i affärsverksamheten som gjorde att de rika knösarna till affärsmän blev ännu rikare och de fattiga ännu fattigare. På ett postkontor i landets huvudstad stod Karl-Bertil Jonsson och sorterade inkommande paket. Karl-Bertil Jonsson var 14 år och gick i läroverket, men just nu stod han som sagt och sorterade inkommande paket. Så här dagarna före jul anställde Postverket skolungdomar till att arbeta hela nätterna eftersom den ordinarie personalen slutade klockan 17. Ni tycker kanske synd om Karl-Bertil Jonsson för att han fick stå där hela nätterna och sortera inkommande paket. Då ska jag tala om för er att egentligen var det ingen synd om Karl-Bertil Jonsson inte. Han kom från ett välbärgat hem. Hans pappa hade ett stort varuhus och blev dagligen allt förmögnare på bordlöpare och tomteblås. Men Karl-Bertil Jonsson tyckte i alla fall att det var roligt att tjäna lite pengar själv. För det här tilldrog sig på den här tiden då man ibland tyckte det. Medan Karl-Bertil Jonsson stod där och slängde in ett paket med påskriften Aktas glas på stengolvet i fragila avdelningen tänkte han på Robin Hood. Robin Hood var Karl-Bertil Jonssons idol. Julen var nära. Till alla människor en god vilja. Nu tändas 1000 julljus. Vem tänder ljus för den som vandrar i mörker? Dansar kring granen, hoppar alla lag. Glädjens högtid. Kallt lyser stjärnan på den som icke har något hem. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Det var nu som Karl-Bertil Jonsson fattade sitt beslut.
Christmas.
your hand in my hand as we ran fearless in the dark. To let you go, and it's so hard to take it slow, so please believe me when I say, every time that I can see the snowflakes falling over me, I try to be the perfect man, and even though I'm not the same, you meet me with the same old flame, I'll see you next year.
is too long to really fall. And just take it all. I wish this holiday would go away. Lord, what you done to when I walk by. Now I love the cozy fireplaces that have begun. Since I met you, Christmas time again.
Thank you.
stjärna, den lyser klar. Låt oss få gå tysta en stund till. Vi är just nu framme vid min grind. Låt oss gå tysta, jag vet vad du tänker säga. Snälla, säg ingenting. Thank you.
desire the way that she could. I spend all my days in the search for driver. Burn out the windows, close the front door. Bye.
The great
of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul fell. The sin is all.